Kent Ekeroth, vi har precis fått beskedet att Kristdemokraterna röstar ner decemberöverenskommelsen. Vad är dina spontana tankar och känslor kring det? Jag är lite osäker på exakt vad det innebär, för att nu uppdrar de åt partistyrelsen, som jag förstår det, att lägga ner dö. Men vi vet inte riktigt när, hur eller var. Så att jag tycker det är lite att pudla från ledamöterna i KD. Men det är ett steg framåt i alla fall. Sen vet jag inte exakt vad det innebär och när det innebär. Och som sagt, vi vet ju inte alla detaljer hur det kommer bli än, men vad skulle du säga att det här innebär för Sverigedemokraterna? Ja, alltså framförallt så menar jag att Kristdemokraterna tar ansvar åtminstone ett litet steg för sina väljare, och det är viktigt. Och väljarna har ju röstat på olika alternativ, och då ska de få utfall för det i politiken. För vår del så innebär det ju att riksdagen får åter makten, så att säga, över budgeten och därmed över svensk politik. Sen får vi se hur det artar sig. Om allianspartierna fortsätter att gå till val på egna budgetar, så kanske det inte har mindre effekt i praktiken idag. Så att det finns säkert andra sätt de kan göra för att upprätthålla den här massinvandringen. Så att i dagsläget är det lite osäkert på exakt vad det kommer innebära för Sverigedemokraterna. Jimmie Åkesson sträckte ut en hand till Kristdemokraterna tidigare idag. Det kallades en liten flört till och med Ebba Busch Thor. Vad säger du om det? Ja, om det är en flört eller inte. Vi välkomnar givetvis att man går från decemberöverenskommelsen, som ju bara ett desperat försök att vidhålla massinvandringspolitiken, för det var den enda anledningen till att de ingick den här överenskommelsen i första taget. Så att det är positivt att de omprövar det nu och åtminstone ser till sina egna väljare, om inte till det svenska folket. Men är det inte fel att man bryter en överenskommelse? Vad säger det om en som parti? Ja, Ebba Busch Thor har ju aldrig ingått någon överenskommelse, och det har inte någon av KDs delegater gjort heller, utan det här var ett beslut som togs i en väldigt snäv krets utan någon förankring i någon av allianspartierna, så vitt jag förstår det. Så att jag ser inte något stort problem med det. Men kommer det här, finns det någon chans att det här kommer innebära att till exempel ni kommer få mer makt, tror du, eller är det bara, gör det ingen skillnad? Ja, det beror ju på lite ifall till exempel allianspartierna vågar ta ansvar för en utspårad invandringspolitik. Och börjar de göra det, ja, då kommer det innebära en skillnad för oss. Det kommer innebära framförallt en skillnad från Sverige, som äntligen kan ta rätt steg när det gäller invandringspolitiken. Men det blir fortfarande upp till de andra partierna att bevisa det. Och tyvärr så har jag inte sett så mycket sådana tecken på riktigt än. Tror du att det här kan innebära att, som sagt, eftersom ni har varit kritiska till det här tidigare, kan det här innebära att Kristdemokraterna tar väljare från er? Jag tror att risken är väl rätt liten. Vi har ju en väldigt hög lojalitet bland våra väljare, men jag hoppas åtminstone att Kristdemokraterna kan ta väljare från övriga alliansen om de nu tar det första steget i att nedmontera decemberöverenskommelsen. Och jag tror personligen att de kommer tjäna på det, och jag hoppas att något av de andra allianspartierna snarare blir ledande än vi, och det tror jag också. Du pratar ju om, du säger massinvandring här och så flera gånger, men känner du att Kristdemokraterna delar er invandringssyn, att det skulle få att er förslag till invandringspolitik skulle underlätta? Kristdemokraterna, de är ju väldigt liberala fortfarande när det gäller invandringspolitiken, och det är till deras nackdel. Men decemberöverenskommelsen ingick av endast en anledning. Det var för att inget av de andra partierna ville minska på invandring till Sverige. Det var därför det här inträffade, för det var det enda kravet Sverigedemokraterna ställde. Så det är motivet till decemberöverenskommelsen. Sen vad det får för praktisk inverkan på svensk politik, det återstår att se, men det är ett litet steg i rätt riktning i alla fall.